Fan, kan man vänta tills vi får korka upp den här pojken? Ja, det, ja. Peter Fredman, period 2 kan vi kalla det här. Vi står här då på Beles avslutningsfest, tror jag att det kommer bli här i alla fall, för det är det som jag blev inbjuden till. Det är, jag är den enda som har kommit, jag och mitt team, men uppslutningen kommer bli storartad och den kommer nog snart. Ja, Bela har ju då spelat ett par matcher här nere på Kvarnvallen och resten i Järfälla ishall. Och Kvarnvallen ser ju då lite märkligt ut så här just nu. Bråte, sargar, kalk, koner, inga uppstående sargar. Och kolla båsen då. Borta, hemma och hemmas andra bås. Och ja, anledningen till att det ser ut så här, det är ju då att Beles finfina sponsorer har sponsrat med så mycket stålar. Så vi har faktiskt råd att bygga upp en ny sarg. Och det tackar vi så hemskt mycket för. Och det, ja. Okej. Okay. Ja, nu har jag då fått reda på att slussarna har stängt. Och en del av rösterna är räknade. Och vi har redan kommit fram till tredje platsen. Och den går till... Nej. Jo, dra mig baklänges. En hel kedja får dela på tredje platsen. Det är tydligt. Ja, det är de som har producerat mest framåt, men när de har seta i andra hemmabåset lite mycket så har det även släppts in lite bakåt, men en för, väl förtjänad tredje plats, det är gubbar. Plats nummer 3.